Välkomna till årets vårtåg med Damkören. Jag heter Sofia och är körens dirigent och ordförande för i år. Det ni precis fick höra var Välkommen vår, skriven av Ingrid Ehrenborg, och Calico Skies av Paul McCartney, arrangerat av mig själv. Jag hoppas att ni sitter skönt i era vardagsrum, kök eller annat. Att alla inställningar på datorn och mobilen är rätt. Och att alla som ville se och höra oss har hittat hit. Årets konsert är sig inte lik, som nog ni har sett vid det här laget. Och som så mycket annat i dessa tider sker även damkörskonserten på distans.
Det är faktiskt lite konstigt att tala till en publik som jag inte kan se. I en skola som bara för några månader sedan fylldes till bredden och som nu står helt tom. Våra rep har också sett annorlunda ut. Och under veckorna innan konserten har damkören repat utomhus. Nu är vi tacksamma att få vara tillbaka på hemmaplan i Dag Hammarskjölds aula. Där det både är bättre akustik och mindre regn. Nu, mina vänner, ska vi fortsätta med vår konsert. Men först vill jag bara tacka för 3 fina år i den här kören. Jag har nämligen äran att få ta studenten i år. Härnäst kommer Under rön och siren. Texten är skriven av Zacharias Topelius och musiken är av Herman Palm. Körarrangemanget är skrivet av vår egen styrelsemedlem Tove Angerdal Skoglund. Tack! Skiftande, vilka ängar ni i dagens
Det ni precis fick höra var Längtan till landet, eller Vintern Ra som den också kallas, som jag är säker på att många av er redan visste. Texten är skriven av Herman Säterberg och Otto Lindblad har tonsatt. Och just det här arret har förra årets damkörsdirigent Anna Karlsson skrivit. Efter det hörde ni I ungdomen av Mando Diao och texten är ursprungligen en dikt av Gustav Fröding. Och ärat har årets damkörsdirigent Sofia gjort. Jag heter Tove och är
en av damkörens 3 styrelsemedlemmar. Och jag vill också passa på att välkomna och tacka alla er som har klickat er in på våran livestream. Det känns lite konstigt att ha konsert för en tom aula. Men vi vet ju att ni sitter där bakom skärmarna och det är vi superglada för. Nu har vi kommit till en punkt i programmet som är lite speciell av flera skäl. Sången, eller marschen som ni nu ska få höra, skrevs år 1910 av den brittiska kompositören och suffragetten Ethel Smyth. Hon skrev den i ilska över kvinnors situation, över att kvinnor inte fick rösta, över all skit som hände kvinnor och som händer kvinnor än idag. Den här marschen blev suffragettrörelsens kampsång i Storbritannien och Ethel Smyth gjorde ett enormt avtryck i den feministiska kampen. Trots det är hon idag okänd för de allra flesta och det kan man ju undra varför. Kvinnor har ju en tendens att bara försvinna ur historieböckerna och det kan man tycka är lite knasigt, tycker jag i alla fall. När jag hittade den här låten i vintras och Sofia arrade var det för att vi skulle sjunga den på internationella kvinnodagen 8 mars. Varken hon eller jag tänkte nog att vi skulle ha med den på våran vårkonsert. Jag tänkte väl att den passar inte i programmet, den är lite för arg för att ha på en vårkonsert, jada. Men när vi sjöng den i Kattes aulatrapp då i samband med kvinnodagen så fick den så enormt fint mottagande av alla som lyssnade då. Så nu är den med i alla fall. Och allvarligt talat, i vilket sammanhang är en rasande, pissarg suffragettmarsch inte passande? Det undrar jag. Här kommer den i alla fall. March of the Women. Vi har satt i
Ni fick precis höra ett Håkan Hellström medley ärat av Anders Göransson med bearbetning Ingrid Ehrenborg, som vi faktiskt, tror eller ej, lärde oss under de här veckorna av distans. Jag heter Alice och är den tredje medlemmen i styrelsen för Damkören. I denna lummiga gröna sal där vår och kärlek bo börjar det lida mot sitt slut. Inte bara konserten utan också vårt läsår. Det har varit en annorlunda vår. Och visst längtar man till landet där alla drömmar går i uppfyllelse. Där man får kramas. Ha en fet publik på sin konsert och sjunga på studenten. Där man säger hej och vi ses på repet i fulla korridorer. Och där man får åka på en storslagen lägerhelg med manskör. Det har varit en vår av oro och besvikelse. För inte trodde väl någon av oss att vi skulle behöva sakna innan vi ens sagt hej då. Sofia och Tove och alla våra treor. Långt ifrån skonsamt var det att bli knuffad fram i tiden mot ett slut som jag inte vill att bekanta mig med. Som varje år ska även vi bryta upp för en ny styrelse. Som varje år måste korister gå för att lämna plats åt nya. Tove, när du ler mot mig så ser jag våren i dig. Så skimrande som havet var aldrig Sofia. Och det ni lämnar bakom er är ett sprudlande, vårskrikande mästerverk. Tack. Vi vill också tacka dem som har gjort den här konserten till vad den blev. Petter och Esbjörn som hjälpt med utrustning till en inte så väldigt teknisk styrelse. Helen för att vi fick möjlighet att vara i aulan trots omständigheterna.
Ingrid, vars namn ni hört för många av låtarna idag som sitter här vid livestreamen. Och absolut viktigast, absolut bäst, kören. Det är tack vare era goda humör på alla uterep som vi kan stå här idag. Ni har bevisat att man kan göra oro och besvikelse till stordåd. Snart ska vi tåga ut. Men innan dess hinner vi stå här. Det som strax kommer vara dåtid, ett ögonblick i historien. Ändå sjunger det och doftar och lyser och ler. Vi är här med vår sång. Och jag hör hur allt levande tycks eka till svar. Som på en äng av blommor från frön som vi sådde. De blommar nu. Vintern har rasat och våren är vår. Här kommer det sista för damkörens vårtåg det här året. När du ler av Viba Femba, ärrad av vår egen Tove Angerdal Skoglund. När du ser